Det finns olika syn på det här med hedersrelaterat våld och jag tycker att vi har en analys som stämmer ganska bra. Hedersrelaterat våld och förtryck har sin botten i religiös fundamentalism och eller konservativa traditioner. Och det grundar vi på att det är en annan botten i det. För 20 år sedan började jag jobba med utsatta unga och redan då stötte jag på det här problemet. Det är inget invandrarproblem. Då hade jag många romska familjer på min tjänst. De har stora problem med det och jag ska börja jobba med dem nu igen. De har bett mig om hjälp med de här frågorna. Offret ses som förövare och förövarna ses som hjältar. Förtryckande värdesystem försvinner inte för att man byter bosättningsort. Det har ingen koppling till etniskt ursprung. Utanförskap förstärker problematiken och där är romen ett utmärkt exempel. Kulturrelativism och rasism förstärker problematiken. Problematiken i sig är både rasistisk och sexistisk. Hedersproblematiken är inget nytt problem utan har förekommit i årtusenden. Den är också starkt kvinnofientlig, homofobisk och rasistisk. Det är ett patriarkalt våld som utövas kollektivt, framförallt av män, men också av kvinnor, mot framförallt barn, globalt sett. Som ger dem en könssegregerad uppfostran som motar jämställdhet, demokrati och mänskliga rättigheter. Våldet och förtrycket utövas över nationsgränser och kräver internationellt samarbete. Våldet utövas i krig, postkonfliktområden och som blodshämnd för att vanhedra fienden där kvinnan ses som en ägodel och för att kuva kvinnan till underordning. Våldet uppmuntrar till och används i sexslavhandel och prostitution. I Sverige får vi inte tala om att hedersrelaterat våld har sin rot i religiös fundamentalism och eller konservativa traditioner. Vidare har socialdemokratiska broderskapsrörelsen nära samarbete med muslimska brödraskapet som i sin tur delvis har kopplingar till islamister i Egypten. Dessutom har flera svenska riksdagsledamöter medlemskap i eller direkta kopplingar till församlingar som förespråkar abortförbud, homofobi och religiösa skolor. Vidare försvåras arbetet mot hedersrelaterat våld av akademiska, mediala och politiska vanföreställningar, teorin om könsmaktsordningen, rasism inkluderat kulturrelativism och myndighetsrasism. I världens mest jämställda land gör vi examination av en mödomshinna som inte finns, rekonstruerar den i den offentliga sjukvården eller privat för dyra pengar, upprätthåller en myt om oskulden från de religiösa texterna och förespråkar sex inom äktenskapet, medverkar till strukturellt kontrollerad kvinnans sexualitet, att heteronormativiteten upprätthålls, tillåter tvångsäktenskap och barnäktenskap, men därpå är följande våldtäkt att det förrättas i våra olika religiösa församlingar. Vad kan vi göra? För kvinnors rättigheter skriver in i FNs konvention om kvinnans rätt till sin sexualitet. Civil lagstiftning utan religiös inblandning, inte minst avseende implementering av kvinnans rätt till reproduktiv hälsa. Verkar för sekulära stater, inklusive Sverige, där religion är underordnad mänskliga rättigheter, kvinnors och barns rättigheter. Uppvärdera och omvärdera kvinnors och HBT-personers asylskäl. Medicinsk forskning ska vara baserad på vetenskaplig grund. Verksam lagstiftning mot tvångsäktenskap och barnäktenskap. Konfessionsfri grundskola. Obligatorisk sex- och samlevnadsundervisning. Slutligen är den sekulära staten garanten för religionsfrihet, både för troende och icke-troende. Tyvärr att Pela och Fadini inte hederskulturens enda offer. Dagligen förtrycks, misshandlas och hotas pojkar, flickor, kvinnor och män i hederns namn. Många av dem är glömda och osynliga för politiker och för massmedias ljus, såväl i Sverige som globalt. Iran, Norge, Pakistan, Turkiet, Tyskland, Brasilien, Storbritannien, Indien, Sverige, USA, Irak. Det hedersrelaterade våldet är globalt. Europeiska unionen har just på grund av hedersvåldets utbredning globalt ett ansvar att ta tag i det här problemet. EU-kommissionens projekt mot hedersrelaterat våld konstaterar att lagstiftningen om hedersrelaterat våld är mycket
gemensamma krafter och resurser inom EU för att motarbeta det hedersrelaterade tvånget, förtrycket och våldet i alla förekommande former. Sverige har sedan 1 juli varit EUs ordförandeland. Sveriges arbetsprogram för ordförandeskapet är fylligt och innehåller alla möjliga områden, från klimat till konkurrens. Men frågan om hedersvåld glömdes bort. Idag var jag på regeringens expertkonferens för EU om mäns våld mot kvinnor och medverkade i workshopen om hedersrelaterat våld. Jag är glad att ämnet togs upp. Men det räcker inte att bara diskutera. Man måste agera. Därför är det andra kravet vi ställer på EU självklart. Europaparlamentet ska verka för ett aktivt ingripande mot hedersvåldet. Det gäller inte minst tvångsgifte. Europaparlamentet har alla förutsättningar att sätta press på EU-länder att bilda en gränsöverskridande organiserat arbete för att skydda offren för det hedersrelaterade trycket och våldet. Det är dags att se hedersvåldet som en rättsfråga och inte bara som en jämställdhetsfråga. Under 80-talet så reste sig stora delar av världen mot Sydafrikas förtryck av svarta. Världen reste sig då mot deras uppdelning av människor, deras uppdelning av människovärdet i svarta och vita som kallades apartheid. I Sverige bojkottade vi Sydafrika på den tiden. Vi ordnade artistgalor, manifestationer, så gott som alla deltog i det här. Många av er minns säkert ANC-galan november 1985, då står statsminister Olof Palme sida vid sida med Ulf Lundell, Marie Fredriksson, Joakim Tåström och en massa andra artister inför ett jublande folkhav, ett protesterande folkhav mot Sydafrika. Och enigheten om det här var total, bortsett från några små religiösa rörelser i Sverige, bland annat Frälsningsarmén faktiskt, som inte tyckte att man skulle lägga sig i apartheid-systemet. Men i övrigt var enigheten så stort, så gott som total. Och hur kommer det sig, kan man då undra, hur kommer det sig då att man idag, att vi idag accepterar apartheid i religionens och i kulturrelativismens namn? En apartheid som faktiskt är mycket större och mycket grövre än till och med Sydafrikas apartheid. Alltså självklart, den svarta befolkningens lidande under apartheid får man aldrig underskatta. Det är ju inget snack om det. Men det är ganska lätt att visa att stora delar av världens kvinnor idag förtrycks ännu värre än vad svarta förtrycktes under apartheid. För mig som humanist är det omöjligt att blunda för religionernas roll i det här förtrycket. När religionens dogmer och religiösa skrifters rättesnören görs till juridik och politik, eller när det börjar komma krav på speciell lagstiftning för vissa grupper, eller när en grupp så att säga i toleransens namn tillåts förtrycka medlemmar av sitt eget kollektiv, ja, då är vi alltså på väg rakt in i en återvändsgränd. Då förvandlas toleransen till hänsynslöshet från majoritetssamhällets sida så att säga. Och då offrar vi de här individerna i de här kollektiven. Och det här menar jag alltså, det är oavsett om religionen handlar om islam, kristendom, judendom eller något annat utav de idésystem som vi brukar beteckna som världsreligion. Och jag vill påstå att det är inte bara fundamentalistisk religion som är problemet här, utan även de mer moderata religiösa normsystemen är faktiskt en del av det här problemet. Kvinnors underordning i samhället och motståndet mot homosexuella rätt att leva så att säga, som de vill, det bekräftas och det förstärks även av mer moderata religiösa normsystem.